Martin kastade ut mig så det var såklart. Jag hade redan kopierat hans nyckel. Jag hade ju läst på Martins Facebook att han skulle sova borta, så det var ju en smärre chock när han kom och tog mig liksom på bara alkohol eller bara över bar gärning gjort tog han mig där i köket. Nu är det fan ingen alkohol. När jag kommer ut i köket i morse så står Jocke där med plattan i högsta hugg. Men vad i helvete Jocke, vad gör du här? Jag ska festa ikväll. Men hur fan kom du in i min lägenhet? Varför har du en jävla slips på dig? Ja men jag ska festa hos mig ikväll så jag... Vadå hemma hos dig? Du har väl för fan inget hem? Nej men i ditt garage ska jag festa. Mitt garage? Ja men du använder det för fan. Hur ofta är du i ditt garage? Ja varje dag med min bil kanske. Ja ställer in, just det, den är ingen bensin nu förresten. Vet du hur jävla kallt det blir på morgon? Min vodka slutade upp i 4, jag fick gå på tomgång till 9 i morse. Jag kan inte ha det, du får sova här en natt. Kan jag ta det här då? Ja, ta det. Vi tar det imorgon. Ja, men folket som kommer, kan de komma hit istället? Nej! Gå och lägg dig! Det värsta jag vet är när jag försöker göra något snällt och folk bara gnäller. Alltså folk förstår inte hur mycket jag ger till den här världen utan att knappt ta någonting tillbaka. Det enda jag vill ha är alkohol. Sen ger jag allt. Fy fan. Martin! Martin? Ja? Kan du komma ett tag? Vad är det nu då? Sitt där. Kom här. Så. Vad har du gjort? Ja, nu har jag en överraskning här att vi ska åka till... Las... Den där tar jag. Ja, kan... Jag skulle berätta någonting. Ja, berätta. Ja, vi ska till Las Gran Canarias imorgon. Imorgon? 11.25 från Arlanda har jag bokat till oss. Blir du, Gustav, jag och Hanna. Blir den här förlovningsresan jag har snackat om. Fan vad kul. Bjuder du? Ja, men jag tog på ditt konto så länge, eller lånade din bank då så. Som han sa då så trodde jag att han skulle bjuda mig på resan. Men du får igen sen, för tanken är att du ska bjuda. Du är skyldig mig 39 000. Ja, men nu är din ton jävligt tråkig. Bokar jag resan och fixar allt sånt så är det såklart någon annan ska betala när jag har lagt ner den tiden. Det är ju helt uppenbart. Här försöker jag komma på grejer vi ska göra. Försöker komma på aktiviteter. Och det enda du gör är att sitta och gnäller. Jo men då är för fan. Kan du komma på en sån här jävla resa? Vet du hur lång tid det har tagit att planera det här? Du köper ju allting för mina pengar. Ja men tanken är att du ska få igen det sen. Jag har ändå gjort en gruppaktivitet. Du kan ju vara glad för det. Jo men 39 000 i 3 månader har jag fått någonting. Nej men nu får ju för fan uppskatta någonting jag gör. Vi kan skita det här. Vi behöver inte åka ja, så. När åker vi då? 11.25 imorgon från Arlanda. Du bara måste ta din bil så du får tanka upp den ikväll. Om jag ska hinna packa tänkte du? Ja det får du göra nu. Och sen behöver jag ditt kort så vi kan tanka upp din bil. Jag blev väldigt stressad kan jag säga när vi skulle åka iväg till Arlanda. Bara en timme innan vi ska dra då ligger jag ju fortfarande helt packad i soffan och inte ens packat väskan. Jag har ju lite svårt att planera så jag hade ju suppit ner mig rätt bra där på morgonen när vi skulle åka iväg. Va fan Jocke? Klockan är 4:15 nu. Jag är så jävla bakfull. Vi åker imorgon istället. Du, nu har du bokat den här resan. Ja, men jag är så jävla bakfull. Men grejen är ju att när folk äter vanlig frukost. Jag dricker sprit i frukost. Det är min energi. Ta inte det ifrån mig. Är det din frukost eller? Ja, kan jag få dricka den här färdigt? Vi får äta frukost på Arlanda. Varför har du mina kalsonger på dig? Ja, för att det var hårt igår. Kan jag få dricka?
Ja, Jocke ringde och sa att jag skulle komma upp och hämta han och Martin då när vi skulle på den där jävla utlandsresan. Men vad fan, dörrjäveln är ju inte öppen och Jocke är inte färdig ens! Vad fan gör jag? Klockan så? Nu är det fan nog. Nu är det nog. Packa upp din jävla resväska och så går du ner igen. En droppe till och knäcka helvetet i huvudet på dig, vet du. Du ska vara fullt påklädd om 10 minuter. Alltså det är skittråkigt att åka bil. Jag fattar inte varför det ska vara så jävla svårt för Martin att hålla sig på vägen för att man har ett par händer i ansiktet. Det finns liksom folk som kör med ögonbindel och fulla. Han var ju ändå nykter när han körde. Så jag kanske är den enda som har testat att köra med ögonbindel och full. I'm not gonna miss, not gonna miss, gonna miss. Känn flowet Martin, lyssna här. Gatan där jag bor, gatan. Elitera gatan, gatan där jag bor. Får jag styra? Det går ju inte att åka bil med Jocke överhuvudtaget. Han sitter och fladdrar och sjunger och super och han stör mig verkligen hela resan. Lägg dig den filen då. Ja, ska det är en liten fuling kvar, Martin. Det är en fuling. Jag kör ju bil. Ja, men en fuling skadar inte. Kan jag få måla mustasch eller vad? Nej, vi ska hämta Hanna snart, så lugna ner dig. Du kan ringa Hanna nu så är jag på väg. Hallå, Estland! Hanna, vi är på väg nu. Ja, vi är snart... Hallå! Håll käften! Jag gillar absolut inte att bli väckt när jag sover i bilen. Ingen väcker mig när jag sover i bilen. Hallå, Gustav! Hallå, världen! Hur mår du, Gustav? Men håll käften! Jag sover! Ta bort den jävla kameran, jag trycker ner hela jävla ansiktet i väskan på den. Hallå, Gustav! Nej, nu tar du huvudet. Ska du säga hej till kameran? Gasa då! Ja, men jag gasar ju. Jävla vilken nice bil. Men ja. Men är du dum i huvudet eller? Jag är på jobbet. Sen ringer de jävla idioterna från jobbet och säger att jag är på jobbet. Då är jag på jobbet. Var jag än är, fast jag kan känna någon annanstans. Jag är alltid på jobbet. Ge mig en kall pilsner fort som fan. Jag står ju med fan här och rullar väggar. Är du helt jävla dum i huvudet eller? Nej, nu får du fan ge det alltså. Du har väl fan varit här i 2 timmar nu. Nej, men så åt dem att de skulle hämta mig, vilket är självfallet att man ska göra om man ska med mig liksom. Tror man att de ska med en jävla fett och Annika från liksom Tensta med ölmage, de ska med mig. In i bilen! Nej, vad fan! Hallå Gud, vad fan gör du här? Du ska ta in här! På andra sidan! Du är som ett jävla barn. Oh, här inne, Erik. Du får här mellan er. Jävla väskjävel. Nu drar vi, nu har vi bråttom som fan till Arlanda. Nu kör vi. Nu får ni ta fram era kort, för jag tänker inte lägga ut nu. Vadå ta fram våra kort? Ja, men ge jag mig visa kort. Kortet. Jag har inget kort med mig. Men har du satt på någon jävla kaptensbindel får du fan styra upp fartyget. Gurra, har du kort eller? Oj, för fan visa kort. Nej, jag har inget kort. Inte mitt kort. Jo, nu får du suga. Jag ligger redan ute och vill resa. Men sluta klaga nu! Men hallå, han är ju jättenegativ hela tiden. Ja, du är negativ. Ja, men ta det då för helvete. Ja. Nu packar du bilen där, nu är jag på dåligt humör. Jag ska alkohol. Jag ska alkohol nu. Ja, du ska få. Det där är ju en jävla grusplan. Ja, vad gör du här då? Vem tjänar pengar på det här? Är det Reinfeldt? Jag kommer inte rösta på Moderaterna ett jävla år till. Jag är jätteförväntansfull med den här resan för jag har alltså 3 betjänter. Nu måste vi skynda oss på. Varför har du inte sagt att det var dåligt väder? Kan du kolla upp något innan man åker? Nej, men för fan, därför vi ska åka. Jag håller ju på att bli nykter. Kan du får ta varenda väska nu. Du ser att min flickvän står och fryser där borta också. Ska jag behöva ta ur väskorna också? Räcker det inte med att jag betalar hela jävla resan också? Eller? Hallå Martin, nu får du sluta hålla på. Kan du försöka ta alla? Den grå väskan? Ja, det är väl klart att vi ska ta den. Ja, då går vi. Kan du ta min läsk i alla fall? Jag ska väcka Gustav nu. Ja, ta min läsk. Nej! Jo, ta min läsk! Är det alkohol i den? Nej.
nu skina på här, vi hade för fan bråttom. Jag hatar ju att åka bil med andra personer, så det var ju bara att trycka i sig en platta pilsner och sova gött. Alltså jag klandrar ju inte Gustav att han var lite full där i baksätet. Klart man ska dra sig en härlig fylla. Gurra, kan du följa med? Vi är jävla trött på dig, vet du. Ja, men kan du följa med? Men Gurra, fan snälla. Ska jag ta dig din jävel? Nej, men vi ska jävla åka trött med. Du kommer inte ens komma igenom tullen för att det luktar så jävla mycket öl. Du ska sova, vet du. Nej, du ska inte sova. Ett jävla ord till. Och det är du som sitter i bagagen. Ja, vi ska med flyget. Vi ska ingenstans. Varför bär jag min väska? Varför? Var är Martin? För han har hämtat sån här bussbiljett. Nej, jag får den. Nu åker ju den där jävla bussen. Du kommer få mig att hamna på psyk, för du tar mig till såna här jävla ställen. Jag måste gå och dricka nu, du hör hur jag låter. Du hör hur jag låter nu. Du hör. Martin säger att det kommer en buss var tredje minut. Trafikeras klockan 05.00 till 00.04 turer i timmen. Du kommer hit nu! Ja, det fanns ju en knapp på terminalen som skulle göra att bussen kom direkt. Det gjorde det ju inte! Fan, jag kommer tillbaka och jag tänder på varenda jävla bussjävel! Men svara då för helvete! Allt och hela. Hela. Vad jävla tjat. Vad är det för jävla miner du gör? Vadå miner? Det var ett sånt jävla tjat på dig. Så sitter Jocke och hetsar och dricker hela jävla tiden. Alltså, Baileys, vad är det för jävla kärringdricka? Jag vill ha riktig jävla pilsner alltså. Det är ju fan som godis, ska jag säga. Ja. Du har lärt dig godis. Nej, men nu får du fan lägga av. Är det slut nu? Nej. Det är, ropa på Martin, han får köpa en drink. Ja, det går ju nu. Ja, men du får skynda dig. Alltså, river jag din biljett. Skynda den där. Onto the slide in a sitting position. If there is a loss of electrical power, emergency path lighting on the floor will guide you to the exits. Hallå, hallå. Vi är framme. Hallå, baby, vi är framme. Mm. Var är Martin? Martin? Ja, var är Martin någonstans? Han satt väl vid dig, eller? Nej, fy fan. Jo, det gör han. Nej. Satt inte han med er? Nej. Men var är Martin då? Han ville gå och köpa sprit och då sa jag planen går nu typ. Men han bara, jo men jag går och köper sprit och sen... Hanna sa ju på flyget att Martin inte var med planet. Det är fan inte mitt problem att han ska springa och köpa alkohol i sista sekunden till mig dessutom. Det som var dåligast med att Martin inte var planet var att jag inte fick den där alkoholen han skulle köpa. Så jag fick ju köpa dyr alkohol på planet istället. Det är ju så jävla varmt! Gustav, va? Du är på Gran Canaria. Ja, vad har du? Nej, jag är ju dyngsur för fan! Ja, men du svettas ju för fan i ett kylskåp. Är det här? Tror du att det är någon jävla bur, eller? Vadå bur? Det är du kan ju inte ha ett stängsel som men en jävla apa. Men ditt CP-skadade jävla helvete! Öppna dörren! Kan ni lugna er? Jag vill supa. Nej, jag hatar honom. Alltså, en kille ska ju bära ens väskor. Det är ju hans jobb, liksom. Och Jocke, han har ju varit lite som en otämt hund, men nu börjar han lära sig och det är skitbra. Tror ju att jag ska bära hennes väska nästan varje gång. Och det är helt meningslöst så länge det inte finns något att stjäla. Alkohol i väskan, pengar eller saker man kan tjäna pengar på att sälja. Men kan någon hjälpa? Ja, kan ni vänta på mig? Jävla väskorna med dig. Tack, Gustav. Alltså, han är ju psykopat, Jocke. Ja, men... Tar du ens med honom? Han kommer ju flippa och döda oss allihopa. Ja, det här är för fan fint, eller? Det är ju svalt här inne. Det duger inte. Vadå duger inte? Jag sa att de har lämnat. Här har vi. Bra, tack. Vad är det här för jävla pipkork?
Tror du det är någon jävla mus som ska dricka ur flaskan eller? Alltså jag sa att det skulle vara så här, typ... Vad är det här för jävla bögkork? Det går knappt att få ut något. Jävla nappflask. Bort den här. Det har ju varit ett gnäll där nere. Får jag aldrig vara full. Inte i fred i alla fall. Jag får aldrig njuta av sprit i fred. Ska du dricka det äckliga? Vadå äckliga? Nej, för fan. Ta den. Nej, jag dricker inte fulsprit, vet du. Ja, då ska du smaka på det. Jag bränner i källaren hemma då. Vet du vad jag bränner hemma då, eller? Ja, ditt ansikte, för det är ju skapligt bränt. Du ser ju för fan ut som Michael Jackson försöker operera om sig till indian. Ett jävla ord till, vet du. Då tar du hus i helvete, alltså. Ja. Nu är du lugn. Ja, jag är lugn. Ska du inte vara så jävla arg? Hanna! Vad är det? Kan du komma? Min älskling? Kan du hämta mer juice åt mig? Mer juice? Mm. Ja, det är klart. Mm, det finns där inne. Mm. Gustav och Jocke, de tror att de bor ihop med någon jävla fetto som de kan köra med. Det är väl bara gå ner på stranden och hitta en jävla ful jävla 18-åring med sån här stor mage och köra med, för jag tänker inte ta det här. Se vilken play jag har på mina kvinnor. Jag ska kolla. Va? Tror du att det är en jävla bitch eller? Ja. Nej men. Va? Nej men. Tror du att jag är någon jävla house fucking jävla nanny? Nej. Va? Tror du det? Nej, det tror jag inte. Nej, vad tror du då? Och sen kommer den där jävla häxan ut och drar ett glas på mig. För att jag ber om en enkel tjänst med lite groggvirke. Vad fan håller jävla du på med? Ja, du. Ska du också ett jävla glas i käften? Ja, det kan jag. Han är rinnan i lite. Alltså, vad fan gör du? Nej, fan är du? Nu alltså, hämtar du den jävla juice innan du tar hus i helvete. Jävla fick. Jag har sagt till dig 1000 gånger. Jag bor inte med den där psykopaten. Ser du vad han gjort mot mig? Alltså, nej, nej. Så jävla fick, Gustav. Fan. Alltså, jag tänker fan inte bo här när jag är med dig. Va? Antingen tar du med han, mm. Eller så tar du mig. Du får välja. Jag orkar inte välja. Du? Det är bra om du packar väskan om du ska gå. Nej, jag drar. Det kommer aldrig. Ska du gå med en tom väska? Kan du köpa med en flaska till? Du, jag drar! Härifrån! Det värsta är att Jocke alltid står på fittgris, äckel, usch, fetto, Gustavs sida. Varför ska jag gå för? Det är ju han som ska gå. Det är han, han ska ju gå. Det ska han gå. Varför ska jag gå? Det är den jävla fick-Gustav som ska gå. Ja, så är det. Varför kastar du inte ut Gustav för? Det är han som är elak, inte jag. Jag är inte elak. Jag är jättesnäll. Jag är världens snällaste, det vet du va? Hallå älskling. Jag ska inte gå. Det är Gustav som ska gå. Eller hur? För i helvete. Alltså Jocke anar ju inte vilken tur han har att jag ens pratar med honom. Min tid är dyrbar tid. Och han ligger och sover när jag sitter och pratar med honom. Jag fattar inte varför man ska hålla på och störa mig när jag ligger och tar en spritsiesta. Hur fan tror man att jag ska kunna hålla mig vaken i värmen när jag dricker hela tiden? Och sen när jag ligger där och sover står hon som en jävla P3-radio och bara tjuter i öronen på mig. Det enda du gör är att sitta med en här som en jävla nappflaska. Tror du att du är på någon jävla rehab? Va? På Gran Canaria, tror du det? Tror du att det är någon jävla rehab? Fy fan vad vi vattnar. Jag var ju lite full sen så jag minns inte riktigt vad som hände. Jag vet ju att jag kom upp där för trappan. Jocke! Fan. Jocke, nu kommer du hit! Jocke! Här! Här, kom! Vi ska... Hörru, kom! Nu ska vi ha... Vad fan?
Kom igen. Jag mår lite dåligt. Va? Det skiter jag i. Vad gör du? Ska du... Vad för fan? Jag mår lite dåligt. Nu ska vi ha... Vad? Vad ska du... Nu ska vi ha tjocka tjocka. Nej. Du ska vara kvar. Nej. Hallå. Jag mår inte bra. Nej, skit samma. Hallå. Kom ner. Hallå, jag är redo. Kom igen. Men jag är inte... Nej. Hallå, jag skiter i. Kom. Kan du vänta? Nej, kom nu. Ska jag bara rycka lampa i huvudet på dig? Jag vet att jag försökte slå dig med lampa, men jag är osäker på om jag träffar. Vad kan du nu? Kom igen! Kan du vänta? Så här har du inte gillat förr. Nej, men kan du... Min sko! Oj. Min sko! Ser du det här märket? Ser du det här? Det är för dig spytt. Jag är urtsig. Hörru, vicka! Jag ska på toa så får jag se. Den där jävla skon ska du fan betala för. Den kostar mer vad du någonsin tjänar per år. Kan jag ringa sen? Den där jäveln har spytt i min Gucci-sko. Vet han vad den är värd eller? Den skon är värd mer än hela allt hans liv tillsammans. Och han ska fan betala. Det är inte så konstigt att jag spyr när hon liksom greppar mig som någon jävla Hulk Hogan så här. Jag missade flyget. För att jag skulle köpa din jävla sprit. Ja, men det var ju ditt eget val. Du förstår väl själv att jag inte sitter på en flygning halvnykter. Martin. Så jävla super. Nej. Vad i helvete har du gjort i ansiktet? Du ser ut som du är brännskadad. Så där kan inte du gå ut med mig. Nej, vet du varför jag ser ut så här? Nej. Nej. Jag har gått runt och letat. Jag vet inte vart vi bodde. Jag har gått och letat i 3 timmar i solen. Jag har ingen solskyddskräm, jag har inga pengar till vatten eller någonting. Du ser ju, jag är helt illröd. Ja, du ser för jävlig ut. Ja. Hej. Gå och lägg dig i kylen eller något. Jag hade inte sovit på över 60 timmar. Och då skulle jag gå in och lägga mig i soffan och sova. Men vad i helvete, du lär för fan inte greve Dracula eller? Ska du ligga i en jävla kista i mörker så kan du gå ner och lägga dig i källaren eller något? Du vet, är det ljusskygg eller? Jag har inte sovit på 60 timmar snart. Ja, men du kan inte ligga och sova på dagarna här i soffan ifall jag vill använda den. Du, jag måste gå och köpa sprit. Låt mig sova då. Jag måste gå och köpa sprit så jag kollar här ifall du har något. Gör du nu? Ja, men vart har du pengarna? Jag ska köpa sprit. Sluta riva i väska. Ja, men vart har du pengarna då? Så slipper jag riva. Sluta riva. Du ska inte ha några pengar. Skyll dig själv och sälja ett par t-shirtar. Men jag kan få mycket för när på stan, vet du. Idag skulle jag ta en drink innan maten. Fan! Hallå! Jag har sprit. Ja. Här. Nej, det där är min. Jo! Nej, men det där är min. Nej, men alltså, jag köpt åt dig. Det här. Vad är det för någonting? Va? Alltså, jag fick prova någon sån ny drink som är såhär typ kristen inhemsk dricka. Och det lät ju jättekul. Det är någon inhemsk variant. Den där är mycket dyrare alltså. Det där är så här citronvodka, det är ju Spaniens egna alltså. Men varför är det ett kors på den? Det är bara kristna som dricker den. De är ju så här katoliker, om jag vet. De har ju, har du inte tänkt på det? De har kors i varenda butik, de säljer så här halsband överallt. Ja. Ja, alla är katoliker. Men, ja, men häll upp ett glas då, du måste ha sprit. Jag vet inte. Är du säker på att det är sprit? Den är ju helt... Ja, men det är ju sån här... Det är ju sprit, det känner jag. Det ser ut som kanske sån här man har när man ska på så här rave som lyser så här. Nej, det här är ingen rave, det här är kristet, vet du. Här, inte så. Fan vad äckligt. Varför har du öppnat den här? Men det är ju Spanish drink. Nej, det här är inhemsk. Det här är spolavätska till hyrbil jag köpte. Att man ska dricka i bilen? Nej.
Nej, har du druckit det? Ja, men Jocke sa att det var såhär kristen drink. Vadå, så du ser att det är varningstecken på den eller? Mm. Men drick inte det här, det här är farligt alltså. Du kommer, är det åka, du kommer få åka till sjukhuset. Va? Du, ja, du kommer få... Du kom har han lurat i mig det här? Jocke, för helvete! Har han gjort det? Ja, det här är inte sprit. Jag fattar inte varför hon gnäller om den här flaskan egentligen, för jag hade kunnat dricka den om det varit slut på alkohol. Visst, folk har magpumpar så man kan bli sjuk. Men du kan också bli full. Det är liksom två grejer. Det är lite gambling. Jag funderar nästan på att ringa ambulansen alltså. Du, den där jäveln, han kommer fan. Det kommer vara han som kommer åka den där jävla ambulansen. Jävla fitta! Alltså jag är så jävla förbannad. Jag är så jävla förbannad! Vad fan är han? Jocke! Jocke! Vad fan, jag ska komma jävla mycket. Vad är han? Jocke! Det har varit mord. Det har varit ett jävla mord och det ska fan bli mord. Där är det, din jävla fitthora! Va? Vad fan har du, ska du döda mig eller? Vad? Du har fan försökt mörda mig och det är... Vadå försökt mörda dig? Vad jävla tändare spolväskan fan! Lugna ner dig nu. Du, det kommer bli fucking jävla Buenos Aires på dig. Det är huvudstaden Argentina. Jag vill ha din jävla... Ja, men min dator är där i! Så där går det när man försöker, vänta! För helvete, min dator ligger där i! Jävla... Du, jag kommer upp ditt jävla hora så kastar jag ner dig från balkongen. Den här jävla... Du. Den här tröjan är så jävla ful! Ja, men du kastar inte ner mig i dator, din jävla luder! Du, jag kommer upp så kommer jag kasta ner dig på balkongen och lovar dig då. Ja. Jag ligger där inne och vilar och så är det sånt jävla liv utanför. Då är det Johanna som står och slänger ut all Jockes jävla kläder ut på gräsmattan. Alltså nu kommer du upp härifrån, du ska fan döda dig! Du, kommer du ut igen? Kommer du ut igen så säg... Jävla jävla! Den här är ju köpt för typ 20 spänn. Men det är din handduk, vet du. Alltså, nu kommer du upp hit, nu! Nej. Nu ska jag fan döda dig, nu ska jag fan dö! Jag tycker inte du ska fan dö! Vad är det för jävla liv? Va? Vad är det för jävla liv? Ja, hon håller ju på att kasta ut min dator från balkongen. Fan, se åt henne! Och vem fan är du? Du ska ut, vet du. Ja, men det där är Martins. Ja, det får du på någon gång. Stick med det för helvete. Det är ett jävla ord till här ute. Jävlar! Gustav, du ska bara hålla käften. Ja, det... Bråkar man med mig, de har bråkat för sista gången i sitt fjuttiga jävla liv och det var precis det Jocke gjorde. Så hans dator kastade den åt helvete och han blev sur! Vad håller du på med? Varför kastar du upp min dator där? Varför inte? Ja, men det är min jävla dator! Ja, men den var ju så jävla dålig ändå. Ja, men du ska inte kasta ut min jävla dator, för då kastar jag ut dig nästa gång, det lovar jag. Det skulle du bara våga. Ja, det skulle jag. Du bara våga det. Ja, det skulle jag. Det kan jag fan lova dig att det. Ja, bara så du vet så, det är fan inte din jävla unge som ligger här. Det är antingen Joes eller Marcellus. Är du dum i huvudet eller? Du. Ja, vad? Vad gör du? Om du på mig, dum i huvudet eller? Nu jävla, nu tar jag ut det! Dum i huvudet eller? Gustav! Nej, du ska fan inte... Kan du sluta riva mig? Ta det lugnt! Du är för fan en jävla damp! Du är din jävla... Gustav! Gustav! Du... Gustav! Nu jävlar! Ja, kan du ta det lugnt? Nej, släpp dig! Ja, jag är lugn, jag är lugn. Jag är lugn, okej? Okay? Ja. Jag är lugn. Släpp. Mm. Släpp. Ah. Fan, så dum, Lika! Gustav! Nu inte så här, kanske jag vill! Ja, just nu så skiter jag om hon skulle bli gruppvåldtagen utav 15 marokkaner. Vad säger du på springer och flyger? Jag ska in där. Va? Jag ska in där. Du, skulle kunna göra mig lite gött i tjänst? Ja. Dunkar man bara. Det är så jävla kort alltså.